Ja, det är inte vilken trisskrapare som helst. Det är nämligen Christer Adolfsson från Eskilstuna som snart ska tävla i pilbågs-VM. Nej, inte VM direkt. Öppna VM kallas det för. Ja. Öppna VM? Ja, men det är ju bara att stryka öppna och säga VM. Ja, jo. Ja. Men, vem är bäst, du eller Robin Hood? Ja, vi är väl... Om man ställer ett äpple på huvudet på Jenny, skulle du våga skjuta en pil då från? Det beror på vilken livförsäkring man har. Ja. Har hon en bra hög, då kan man... Det tror jag. Eller också kan hon få lite av din trissvinst. Ja. Varsågod och ta en lott. Tackar. Skulle du våga ha ett äpple på huvudet om Christer sköt en pil? Jag är en så kallad riskminimerare i mitt liv faktiskt. Så du säger nej? Jag säger nej. Mm. Då kör vi. Men om du har ett jätteäpple... Ja. Ja, det skulle vara ett monsteräpple, då skulle jag göra det. Ja. Bra start. Mm. Ska du hoppa ner från en skidbacke till exempel? Ja. Backhoppning? Ja. Utan livförsäkring? Absolut. 1 100 000. Ni trodde ni hade vunnit 30 kronor bara när ni gick och lämnade in den på kassan på ICA. Ja, 5 miljoner. Varför skrapar du utanför siffran så mycket? Allt för spänningen. Det är snyggt. Som gammal processtekniker så måste man ju liksom ha ordning på grejerna. Det är väldigt spridda skurar. Inget mönster nu, förutom nu. Ja. 82 på 100. Vad kostar en pilbåge? Ja, den jag har ligger på 5,5. Ja. Ja, du har 100 000. Nu får vi se. Får du skrapa vidare? Ja. 2 på 1 miljon också. Och då har du 2 på 5 miljoner. Kan du köpa 5? Jag försökte räkna om pilbågen kunde köpa, men jag stannade ju själva huvudräkningen där. Det gick inte ihop. Avgörs på sista. Trumvirvel. Nu skrapar vi på fel ställe. Vadå? Du är nervös. 250 000. 250. 250 000. Ja. Ja, det är dåligt. Det blir några pilbågar på det. Ja, det blir det. Hälsa frun också här i kulisserna och grattis. Ja. Tackar. Mm. Hoppas du skjuter pilbågen med bättre precision än vad du skrapade. Ja.